Hej och välkommen till Felix recenserar och det blir dags för avsnitt 2 av Mysteriet på Greveholm, Grevens återkomst. Familjen ska flytta in och börja packa in sina prylar i slottet. Gillar att Benny tog in Morten innan buren. Den är fan viktigare än råttan. De börjar också sätta upp planscher som ska visa vad deras intressen är. Sagan sätter upp en plansch där det står My Light, seriöst, för hon är intresserad av vampyrer, och Benny sätter upp en plansch på en ökenråtta. Jaha Benny, vad är ditt största intresse då? Ökenråttor. Jaha, vad ska det bli när du blir stor då? En ökenråtta. Okej. Sätt fingret på glaset. Så det första Saga gör när hon gjort sig hemmastad är att dra fram ett jävla Ouija-bräde. Nu har vi varit i huset i 5 minuter, nu ska vi fan frammana demoner. Den här scenen gjorde faktiskt att Klenner fick ett par arga föräldrar på halsen som anmälde SVT eftersom att de lärde barnen hur man använde svartkonster. Newsflash! Ouija-bräde funkar inte, och om du är vuxen och tror det så kanske det är du som borde anmälas. Samtidigt packar pappa Stig upp sina grejer i vardagsrummet och börjar direkt skriva på sin deckare. Kommissarie Sjö såg på den mördade kvinnan. Mannen. Har han inte kommit längre än sådär? Hur jävla svårt hade det varit att bara slänga till några fler meningar? Han ska dock ha lite cred för att mordoffret gått från en ökenråtta till en människa. Det måste varit jävligt jobbigt att kill your darlings där alltså. Förresten, varför skriver han på skrivmaskin? Det utspelar sig för fan 2012. Antingen försöker han passa in i troubled writer-klichén, eller så är han en sanningssägare som försöker undvika reptilier. Du skrev ju alltid på sån där data, och reptilerna fick ju tag i dig. Fan, bra tänkt Kenneth! Kiki är överlycklig över slottsidyllen, men något står inte rätt till. Det är svinkallt. Det är ju som att bo i ett kylskåp. Känner du? Det drar. Sen använder hon sina magiska lufthittarkrafter för att lokalisera draget. Den där ljudeffekten får det låta som att hon letar efter en mottagning. Inte konstigt, det är kallt. Stig får uppdraget att laga sprickan, och samtidigt har Saga en annan teori till varför det är kallt. Tycker du det är kallt här? Ja. Kyla är det säkraste tecken på att det finns ett spöke här. Så det är därför det är kallt på vintern, för att spökena flyttar söderut. Bli inte rädd nu. De är bara döda människor. Bli inte rädd nu, de är bara skitläskiga. Saga gör Benny så rädd att han springer rakt förbi de riktiga spökena som han borde se. Mamma, pappa, det spökar! Nej. Nu tänker du igen. Sluta upp med det och gå och lek med din ökenråtta eller något. Det är en fantasi. Det hjälper inte att ta en bild av fantasin och skicka till mormor. Då får du väl drämma till fantasin och slå in ett paket och skicka till mormor. Det där är ursäkten han kommer att dra när han har mördat någon. Pappa sa att jag skulle slå in skallen på honom och lägga honom i ett paket. Jag trodde han var min fantasi. Benny hittar en hammare och sen dör hela familjen. Nej, och sen ska han gå på fantasijakt. Okej, fantasi. Nu ska du få. Sicken inlevelse. Badass, snarare bad act. Här har du din dumma fantasi. Han har lika mycket energi på det där kastet som han la på sitt skådespel, och båda missade totalt. Man märker väldigt tydligt att killen som spelar Benny konstant är medveten om att han skådespelar. Det är något som jag själv känner igen från när vi skådespelade som barn. Man tänkte hela tiden, nu är kameran där, jag får inte titta dit, och nu ska jag gå dit och så ska jag säga några ord där. Det gjorde så att man tänkte mer på det än att leva sig in i själva scenen. Det är extra viktigt att barnskådespelare har naturlig talang eftersom de inte kan öva upp det på samma sätt som en vuxen. Det har den här killen tyvärr inte. Ja! Man ska inte vara allt för hård mot barnskådespelare. Jag var inte särskilt mycket bättre själv. Nu ska vi vara glada. Men den här serien blir tyvärr ganska lidande av det här skådespelet. Vänta lite. Så som han kastade hammaren så borde den ju landat på golvet. Eller studsa den på golvet in i väggen. Benny täcker för hålet och sen klipper vi till Stig som ska laga sprickan i väggen. Kommissarie Walter Sjö såg på muren. I muren fanns en spricka. Precis som alla kreativa snilleblixtar så kommer det för att man vill undvika att göra någonting som man borde göra. K-O. Jag tror jag förstår varför det tar så lång tid för honom att skriva ner den första meningen. Det tar ju för fan ett år att bara skriva ett ord. Förresten, karaktärerna i den här julkalendern är faktiskt väldigt lika karaktärerna i originalet. Pappan har problem med sitt jobb, mamman älskar huset, Saga är typ en sammanslagning av Ivar och Lillan, och Benny är typ motsvarigheten till Melitta, komplett med det dåliga skådespelet. De kunde ju lika gärna använda de gamla karaktärerna om de ändå ska ha exakta kopior av dem. I köket håller Kiki på att laga mat. Benny. Hon såg ju för fan formen landa. Hon borde ju ha en lite starkare reaktion än det där. Du får väl ostkaka då? Men för fan, så hon tror alltså på allvar att det var Benny som la den där. I så fall så borde ni ju höra eller se honom springa därifrån. De sätter sig sen för att äta. Hur tänker ni? Ärtsoppan är kall. Ja, men jag vill bara säga det att det var den inte från början.
Den kanske hade varit varm. Om det funnits någon värme kvar i den här relationen. Nej hörni, nu tycker jag att det är dags för ostkaka. Och vem har gjort det här? Och precis som i ettan så har spökena käkat av ostkakan. Kan de inte komma på några nya idéer? Och förresten, hur kan en spökena äta överhuvudtaget? Går inte objekt rakt igenom dem? Eller det kanske bara gäller när det passar sig. Sen får vi en 1 minut lång scen om fisar. Anklagar du mig för att sitta här och fisa? Quality entertainment. Du, jag känner igen dina fisar. Bara lägg ner. Men det är ingen av dem som har fisit. Tydligen kommer lukten från hålet som Benny orsakade innan. Där missade de ju ett perfekt tillfälle för ett jumpscare. Jag tycker vi lägger dit. Ja, vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer ni bland annat få se spökena dricka hembränt och Stig kommer skriva ett helt kapitel i sin bok som han sen slänger i soptunnan direkt. Missa inte det! Ja, alltså jag hittade så här ett botemedel för cancer och jag hade bara lite grann research kvar att göra. Så bara, nej, jag ska göra en recension istället. Den är kvar. Du glömde bort det.